Nazistledare och våldsbrottsling, propagandachefen och flera nazistiska aktivister. Expressen kan nu tillsammans med Expo avslöja att medlemmar från Nationalsocialistisk front kandiderar för Sverigedemokraterna i valet. Man kan inte mer än beklaga. Alltså jag var ung, jag var dum, jag är inte samma människa idag. Hur kommer det sig att du var med där? Tobias, Nationalsocialistisk front. Sverigedemokraterna har tidigare pratat om att ta fram en vitbok om partiets kopplingar till högerextremism och nazism, men utan att lyckas. Partiledaren Jimmy Åkesson har inför valet också markerat mot nazism. Nazismen är en antidemokratisk, socialistisk, rasistisk, imperialistisk, internationalistisk våldsideologi. Och den saknar allt existensberättigande i ett demokratiskt samhälle. Men Expressen kan nu tillsammans med Expo visa hur mängder med medlemmar från den våldsamma och antidemokratiska nazistgrupperingen Nationalsocialistisk front nu kandiderar för SD. En av dem är Andreas Olofsson som står på plats 4 på SDs lista i Klippan. Han gick med i NSF i mitten av 90-talet och avancerade till lokal nazistledare för NSF i Klippan, som då var ett av landets mest ökända nazistfästen. När NSF Klippan lades ner 2002 så avslutade inte Olofsson sin nazistkarriär. Han gick med i Parabellum, som i nazistiska kretsar beskrivs som en vaktstyrka. 2004 syntes han i den nazistiska Salemarschen i Stockholm och samma år misshandlade han en avhoppad medlem från NSF. Året därpå syntes han i nazistiska Folkets marsch i Stockholm. När Expressen träffar Olofsson förklarar han tiden i NSF med att han var ung och dum och att han tar avstånd från den. Men han vill inte svara på vad han gjorde i Parabellum. Du har ju som inga problem att prata om NSF-tiden, men Parabellum, det är ju som ändå färskare. Ja, vad var det? Alltså, jag vet inte riktigt så här. Bara. I Klippan kandiderar också Thomas Jelinek för Sverigedemokraterna i valet. Han var också med i NSF Klippan och var under en tid propagandachef. Han säger nu att han definitivt inte är nazist. Är det någon eller några du skulle vilja be om ursäkt för din tid inom NSF? Nej, alltså jag har inte direkt behandlat någon illa för att jag var med i alltså NSF, alltså rent personligt. Jelinek Olofsson är inte de enda SD-kandidaterna som har ett förflutet inom Nationalsocialistisk front. Jag har huvudsakligen bara en fråga. Hur kommer det sig att du var med på i Nationalsocialistisk front? Det har inte med detta att göra i varför jag är med på valsedeln. Jag har lite frågor angående din tid i Nationalsocialistisk front. Jag har inga svar på dem. Hur kommer det sig att du var med där? Tobias, Nationalsocialistisk front.